Hej, Kristoffer från fotokoff.se. Här framför mig har jag en unboxing på ett objektiv. Och ni kan säkert gissa vilket, för det är just då rubriken såklart. Eller ja, titeln. Men det är alltså ett 40mm 2.8 SDM från Canon. Och det är ett pannkaksobjektiv då. Och menas med det är ju att det är ett väldigt litet objektiv. Det är väldigt platt. Det är då på 2.8. Vad det är mest med att det är väldigt ljusstarkt. Det är perfekt om man ska fota i sämre ljusförhållanden. Eller porträtt när man lyser ut bakgrunden och får ett kort skärpedjup. Det här objektivet funkar då också till fullformatskameror, inte bara APC. Vilket är väldigt bra om man ska uppgradera sig till en fullformat någon gång, som till exempel 5D-serien eller 6D eller 1D. Och låt inte lura den här storleken, för den ger superba resultat. Skarpa, krispiga, väldigt... Jag gillar färgtonerna innan också, det är väldigt fint objektiv. Så om du är ute efter ett bra allround-objektiv, jag ser lite mer inriktning på porträtt och ja, ett bra allround helt enkelt, som är fast brännvidd, ta upp det här, för det är bra billigt. Jag har ju också ett 50mm då, på 1.4. Det är lite större, inte nämnvärt mycket större, men det är lite större och det är ljusstarkare då. Men det här är ju då mycket mindre, du kan ta med mig det överallt, för det är ingen undanflykt att inte packa den här väskan. Vi tar närmare titt på det då. Då ser man här. Fokuseringsringen här är ganska liten men också väldigt len. Och det är ju plast. Men också metall, lite plast och metall blandat. Men det är så bra också att det är metallfäste. Fäste, eller vad man ska kalla det. Bakstycket på objektivet är av metall och det är bra. Det är mer stadigt, med bra byggd kvalitet. Så om du står mellan kval med den här och Canons 50mm 1.8, tycker du ska seriöst ta en titt på det här objektivet. Om du har 50mm 1.4 så behåll det också. Det är också väldigt bra objektiv. Så om du vill ha ljusstarkare så kanske det är 50mm 1.4 just för dig. Om du fotar mycket porträtt och sånt. Detta är lite mer allround. Det är både porträtt och natur och landskap och sånt. För det är lite mer vidvinkel. Plus Canon har också ett 24mm pannkaksobjektiv. Samma design som det här, precis samma sak, det ser exakt likadant ut fast det är på 24mm och funkar bara till kameror med en APC-sensor som till exempel 70D, 60D, 500D, 700D, 600D och däremellan. 1000D också för den delen. Men inte 5D och 60D och 1D-serien. Det funkar bara med det här. Detta funkar bara med, eller bara säga, det funkar med alla kameror som Canon har. Förutom deras speglösa. Som EOS M. Så det var allt för mig då. Jag tänker göra en recension av det här objektivet någon gång framöver. Jag vet dock inte när. För jag vill gärna använda det ett bra tag innan jag gör en ordentlig recension om det. Säger vad jag tycker om den. Kanske jag gör längre fram. Eller så gör jag inte alls. Jag vet inte. Så det var allt för mig. Hoppas ni har det bra och tycker det var lärorikt och jäde, sådana saker. Det är Kristoffer från fotokoffer.se. Ha det bra.